Visste du att Försäkringskassan betalar ut varje år 248 miljarder kronor i olika ersättningar till människor runt om i landet? Hej, jag heter Ulrik Lidvall och jag jobbar på Försäkringskassan. Jag tänkte berätta om en sak för dig som du kanske inte tänker på, som följer med dig hela livet. Den svenska socialförsäkringen. Ja, men vad är det då? Jo, det fungerar ungefär som en vanlig försäkring och ger dig ekonomisk trygghet om du blir förälder eller kanske blir sjuk. Och den omfattar i stort sett alla som bor eller arbetar i Sverige. Under 2021 betalar Försäkringskassan ut över 248 miljarder kronor i olika ersättningar, bland annat till barnfamiljer, sjuka och personer med funktionsnedsättningar. Det är faktiskt 4,6 procent av Sveriges BNP, vilket är det samlade värdet av allt som produceras i landet under ett år. Vem är det då som betalar för allt det här? Jo, det är du och jag tillsammans genom att vi betalar skatter och sociala avgifter. Under pandemin fick många karensersättning eller ersättning vid vård av sjukt barn. Då fick socialförsäkringen ännu större betydelse i samhället. Nu vet du lite mer om vår svenska socialförsäkring. Vill du veta ännu mer så kan du klicka på länken. Tack för att du tittade. Ha det så bra!